Hej, roligt att vara här idag. Jag heter Erika Dittmer Rundberg som ogift, men det var några år sedan nu. Jag är 44. Ser uppenbarligen mycket yngre ut än så, men i alla fall. Född i Stockholm, men har bott utomlands många år. Sammanlagt 13-14 någonting. Främst i London, men också på andra konstiga ställen som New York och Paris och Estoril utanför Lissabon. Och flaxat runt på kryssningsbåtar, så jag har varit i oändligt många länder som det känns. Men ja, nu är jag här i alla fall i Sverige. Som du nämnde där har du ju besökt flera olika platser och även bott på flera olika ställen. Vad har det hjälpt dig som skådespelerska? Det som är allting så har det både för- och nackdelar. Det jag... För mig har det varit en enorm fördel förstås. Jag är tvåspråkig, så att jag har utbildat mig på engelska som är mitt andra språk. Och har sett oerhört många andra kulturer, både i USA och i England. Som är tuffare tycker jag än klimatet här hemma, även om klimatet här hemma också är tufft. Nackdelarna med att ha varit ute och flaxat så mycket som jag har, och även med en i och för sig akkrediterad utbildning som jag har i bagaget, är att det fortfarande upplever jag svårt att vara inne i den svenska branschen. För här upplever jag det fortfarande att det är väldigt mycket så att man ska gå till teaterhögskolan och man ska liksom vara etablerad i Sverige för att vara med i den svenska branschen. Att det är man behöver vara lite mera påstridig, tror jag. Om man ska liksom komma in i branschen här hemma i Sverige. Sen är det inte omöjligt, men det är min erfarenhet att just den sidan har varit tuffare. Fördelen är att du får lära dig hantverket. För att talangen är ju... Den har man eller har man inte. Men själva hantverket, röstvård... Fysikalitet, som i mitt fall, jag gick då teaterlinjen på den scenskolan som jag gick med. Jag hade sångstipendium för jag har sjungit sedan jag var liten, så att jag var med i musikaluppsättningar där också. Så vi hade mycket dans, så det är dansteknik och kroppsteknik. Hela det hantverket som ändå skådespelaryrket faktiskt bygger på, lär du dig. Och det är någonting som du... misstänker jag. Nu har jag ju en utbildning i ryggen, så jag kan inte säga vad man upplever när man inte har det. Men jag kan tänka mig att det kan vara ganska tufft om du kommer in i en teaterproduktion och du helt plötsligt har människor, speciellt i England, som pratar med en otroligt skolad röst som kan prata och fylla ett helt auditorium utan att behöva mikrofon. Och sen komma och inte ha den kunskapen. Du måste liksom skaffa dig den kunskapen själv då. Vid sidan om på något vis. Så det skulle jag säga är den största fördelen. Vad jobbar du med just nu? Just nu i talande stund på denna stolen här denna tisdag så jobbar jag hemma med instudering. Jag är på väg upp till Tomteland i Mora på Gesundaberget. Där jag ska jobba i vinterns säsong. Så då har de en specialmusikal som de spelar på vintern som heter Julens stjärna. Så jag kommer spela två karaktärer, den ena är häxan och den andra är en vinterfe som heter Gnistra. Så just nu är det jag håller på med. Lär mig en helvetes massa material helt enkelt. Ja. Ja, men det här är lite roligt för att efter jag hade gått i England så fick jag ett jobb i Sverige som tog mig tillbaka hem till Sverige, och när det jobbet var klart så började jag knacka på dörrar. Det här var ju då på 90-talet. Och då ännu mer än idag var det så här, vadå utomlands, vadå London, vadå? Det fanns inte. Och då tänkte jag, men herregud, jag orkar inte söka till teaterhögskolan, och skulle jag mot förvånad komma in där, då är det 4 år till av teater, det orkar jag inte. Jag gör en musikalutbildning. Så då gick jag en påbyggnadsutbildning på Kulturama i musikal. Och en av våra teaterlärare där, Thomas, kände Anna-Klara. Så att Anna-Klara en gång i tiden hade den briljanta idén att starta Stagepool, som inte hette Stagepool då, utan hette ACB, tror jag, någonting. Nyhetsbrev. Så hon kom och pratade om det här nyhetsbrevet, att hon hade sin idé, att hon var duktig på att hitta jobb och tänkte, nu kan jag också
börja förmedla jobb. Och både jag och mina klasskamrater tyckte det var en briljant idé. Så att jag signade upp och fick då brevledes, som det ju var då, en gång i veckan. Här kommer veckans jobb, veckans tips och veckans jobb. Och sen dess har jag varit med. Och i vissa perioder har jag pausat. När jag var mammaledig såklart, då pausade jag sådär. Men jag har alltid haft stagecoach med mig på något vis.